Hejsan, jag heter Göran Hägglund och är partiledare för Kristdemokraterna och socialminister. Jag tycker att du ska använda din rätt och möjlighet att rösta. I många andra delar av världen har människor inte den rättigheten. Du borde använda den. Det är också så att är det så att du inte röstar så försitter du också möjligheten att kritisera beslut i efterhand. Och om du inte röstar så är det andra som avgör. Du kan läsa mer på borås.se/din egen röst. Använd din rösträtt.